Jag upplever som ung mamma att folk har sina fördomar om en. Hur ett barn ska kunna ta hand om ett barn och varför vi gjorde si och varför vi gjorde så. Och hur tänkte vi när vi gjorde det och massa bara sånt där strunt egentligen. Det är ingenting som jag orkar lägga energi på. Inte. Gud vad fin det är. Jag skulle absolut ha mina fördomar mot andra 16-åriga mammor om inte jag själv hade haft barn, för att det hade jag då också. Innan jag visste att jag ens själv skulle få barn. Jag tyckte att det lät helt sjukt. Men när jag själv är i en sån situation så förstår inte jag ens hur jag ens kunde tänka någonting sånt. Mm.